Och välkommen tillbaka nu då. Första delen av den här Kapitel 3 i mattedirekt direkt 8 Det handlar om grundkurs, uttryck med variabel. Om okay. ni ser en siffra och en en siffra och en bokstav i algebra så pratar vi om uttryck. 21 pratar vi om den konstanta delen av det uttrycket och x där pratar vi om variabel. Så samma sak som y där, det är variabel. Den konstanta delen av det här uttrycket, vi har bara konstanta Variabler kan ha olika värden. Den varierar. Konstant däremot kan inte variera. Det är samma hela tiden. Okay? Om vi har den här då, trycket. Så vi skulle kunna räkna om kretsen på den här. Så vi vet att den och den är lika. Så den och den är lika. Så har vi den plus den så fick vi fyra X Som ni ser där. Den plus den. Vi kan, kan uh, rita lite. Okay. Den här är exakt samma sama, sama som eh, en liten liten så. Exakt samma som den där. Och den och den här sida är lika så har vi en till där. Den här är exakt samma som den här. Oj, det de är lika, lika långa. Så den vi fyra, eller så. Då har vi en till där. När man samlar eh, variabler eller uttryck, när man förenklar uttryck så samlar man alla som är lika, till exempel x och x. Det finns två stycken x där, betyder det, och det finns två stycken x där. Det är därför att ni har, de har fått de har fått fyra där. Och här har vi tre stycken där, tre stycken, de har fått sex stycken där. Vi har fyra där och fyra, de är konstanta, så vi har och vi kunde omkretsen nu då, o är lika med 4x plus 6y plus 8. Och då det, X och y varierar ju, kan få olika värden och säger x är 7 den här gången och y är 5 den här gången. Så om vi har 4 gånger x och den här gången är det 7 plus 6 multiplicerar med mig. 5 som är i plus 8. Då får man 66. Den här är multiplicerad, inte minus. 28 plus 30 plus 8 som ni ser där. Och då får man 66. Centimeter om det, centimeter handlar det om. En annan exempel här, som ni ser, är att när man kan skriva ett uttryck för rektangens area, area hela tiden är den här basen multiplicerad med höjden. Så area, skriver jag här nu, är lika med 2x multiplicerat med 3 i Och det här är 2 gånger 3 när vi multiplicerar, ni multiplicerar, multiplicerar som vanlig tal eh, då, när ni multiplicerar de konstantdelarna. delarna. Så 2 multiplicerar med 3 är 6. Sen X multiplicerat med I är i. Ni behöver inte skriva på en äh, no, decimeter. Ah, eh, multiplikationstecken där. Ni behöver inte sätta in punkter och punkter. Det räcker med 6 i. Vi tittar på b. Arga är lika med 2a, basen multiplicerat med höjden 1,5a. Vi har 1,5 gånger 2 eller 2 gånger 1,5, vi har 3. Och sen vi har a multiplicerat med a, a uppe i del 2. Mm. Och det är det klart.